Ni reser. Tema fordon och resa. Klockan är 8. Li packar en resväska. Hon packar kläder och skor. Hon packar tandborste och hårborste. Hon packar biljetter och ett pass. Klockan är 9:30. Hon åker buss. Klockan är 11. Hon är på flygplatsen. Klockan är 1. Hon flyger från Sverige till Spanien. Klockan är 2. Hon landar klockan är 2:30. Hon tar sin väska. Klockan är 3. Hon åker taxi. Klockan är 4. Hon är framme på hotellet.